Jag har då 2a adderat med 4 stycken b. Så då skriver jag 2 och a, det är 1, 4. Adderat med 4b som är minus 4, 2. Multiplicerar in 2 och 4. 2 gånger den här blir då 2, 8. Och multiplicera in fyran. Fyra gånger minus fyra är minus sexton. Fyra gånger två är åtta. Och så sen plustecken så, plus så adderar jag ihop x för varandra och y för varandra. Så får jag två eh, subtraherat med sexton. Det blir minus fjorton. Åtta plus åtta är sexton.